Hej, okej, jag råkar klia bort mig igen. Men ja, jag tror jag ska försöka runda av det här nu för att nu blir det sjukt långt. Men det jag vill säga i alla fall att det är så här, alltså om man kollar skillnaden på det här ögonbrynet och det här ögonbrynet, det är kanske bara jag som ser det, men jag tycker verkligen att det är en stor skillnad. Det är de här små, små detaljerna, så vi snackar om ögonbryn och typ 3 mm hårstrån. Så att det är de här små, små grejerna som gör skillnad. Jag fyller inte i värsta asmycket nu eller någonting, utan det räcker bara att fylla i här, lite här och bara fylla i glesheten och det ger effekten. Alltså, kolla liksom. Här är den fortfarande bara helt wack och tunn. Så det är väl, alltså det är det jag menar med. När du plockar en, plockar alla direkt efteråt och bara håll er rakt. Håll den här rakt. Alltså du kan nästan hålla typ ett papper och bara, är det rakt? Bara, åh nej, jag har typ tre små fransar eller strån nedanför. Då får du plocka dem. Utan det ska vara helt spikrakt. Och sen här, och som alla har en naturlig böj ändå, du får själv avgöra liksom när du ska svänga den. Jag svänger den ganska sent. Jag skulle kunna svänga den lite tidigare här och bara få den lite tjockare. Men jag gillar som sagt den här looken. Då måste man ta det ganska långt upp liksom. Och istället bygga på här bak så som jag har fyllt i nu. Som sagt, för att kunna hålla den här mallen. Så ja, jag vet inte, det här kanske inte var så jättehjälpsamt. Men ni kan väl så här, om det ni inte fattar det kan ni ju så här ställa frågor om. Och så får jag kanske en till video eller svara i kommentarerna eller någonting. Men nu är det lite så här, shit, var det här verkligen så snyggt? Ja, det var det. men ja, jag tror att, ja. Det är så himla så här, vad heter det, unikt. Eller det är så här upp till var och en, för att alla ögon ser olika ut. Men plocka rakt. Ta reda på när du vill att de ska sluta åt båda hållen liksom. Eller ta reda på, det är ju ditt face liksom. Men ja, jag gillar liksom följa min näsring och så lite till för att just för den här ethnic looken. Om du fyller i där framme, tänk på att hålla det liksom ganska glest för det är glest där framme. Försök plocka liksom ganska långt upp just för att jag personligen gillar den här looken. Då får man plocka ganska långt upp och sen bara ja, lämna det där. Fyll på där bak om det behövs. Och så bara rita. Alltså ja, gör det. För att man målar ju så jävla mycket. Och man fipplar och har sig. Så måla ögonbryn. Kan du måla ett ögonbryn på ett papper, då måste du kunna plocka ett också kan man tycka. Och sen bara så här stenhård med den här. Plocka liksom alla rader som jag snackar om. För att man kan bli så här blind när man stirrat på sig själv ganska länge. Jag brukar göra det. Jag brukar plocka lite. Och sen går jag därifrån och så tittar jag i spegeln. Och bara, ah shit, nej, byen är lite för högt upp. Och så plockar jag lite till. Och sen, jag har liksom så här långa ögonfransar, så jag brukar så här borsta upp den som fan. Och så bara så här, dun dun dun. Så, och då ser man, okej, okay, ja, vad som har hamnat utanför. Då brukar jag ta en liten nagelsax och så bara klipper jag den. Nu har jag ingen nagelsax så det får vara, men, och jag har ganska nyligen klippt dem faktiskt. Men bara försiktig, just för att såna här små grejer gör så en jävla stor skillnad. Du vill inte bara klippa och bara, oj shit, nu är halva ögonen borta. Så var försiktig, lägg tid på det. Som sagt, det behöver bara göras en gång. Och sen har du mallen. Och sen är det bara liksom upp liksom så här, vet du, underhålla dem. Shit, jag kan inte prata. Underhålla dem varje vecka typ. Ja, that's it. Ställ frågor om ni har några. Hoppas det här var till någon hjälp. Hej så då. Hej då.